då, Asli? Har du pratat? Mamma, alltså jag kan inte göra det. Det är okej. Jag trodde inte det var sant. Det är sant, men pappa och jag är fortfarande dina föräldrar och det har vi alltid varit. Jag vet. Pengar är viktigt, gumman. Utan pengar hade ditt liv inte varit likadant. Inga sommar i herrgården, ingen egen lägenhet i Palma, ingen egen bil. Man måste helt enkelt offra lite för att vara rik. Men om man måste välja mellan pengar och kärlek, vad väljer man då? Alltså, jag valde ju kärlek. Men lyckligtvis var ju Rickard rik, så jag fick båda. Jag borde inte välja. Men det behöver inte du heller. Jag hörde att Matsdorfs äldsta son var singel nu igen. Jo, du menar Percivald. Ja, men vadå, han är väldigt stilig. Men det är också att säga är att kärlek kommer och går och det enda som består är ju familjen. Du och jag och lille pappsen, vi måste hålla ihop. Kolla här vilket dream team. Vilket dream team, mamma. Vi förstår att det är svårt, men vi vill att du är på vår sida i allt det här. Jag förstår, men alltså jag måste typ gå på en promenad eller någonting för att alltså det här är bara för mycket, så jag måste tänka. Vart sa de att vi skulle gå? Enligt kartan att skicka så ska det vara ditåt. Undrar vad som kommer hända nu. Kommer julen ställas in för evigt? Nej, snuta Glenn lite. I sådana fall inte så mycket. Alltså, det hade ändå inte blivit någon jul. Tomten var ju den död på insidan. Är man kapitalist så är man. På tal om kapitalister, inte det där vlogger. Alla, ducka. Olle, vad fan gör du? Det här är min sista chans. Va? Felicia! Olle! Förlåt Felicia, jag förstår att du inte vill prata med mig just nu, men jag måste verkligen få säga det här. Men alltså Olle, jag typ liksom verkligen inte förstår just nu. Vänta. Alltså jag fattar att jag förstör för dig och allt när jag föräldrar. Förlåt, verkligen. Men jag var tvungen att göra det och jag tror du förstår varför. Jag önskar bara att allt hade kunnat sluta annorlunda. Är det någon som fattar vad som händer? Shh. Vad säger du? Jag saknar dig, Felicia. Du kanske inte kan förlåta mig, men jag tyckte vi hade någonting. Tänker du bara förneka det? Men alltså, jag måste hålla upp med min familj. Du kan inte förvänta dig att jag ska välja dig över min egen familj. Jag kanske inte är tillräckligt rik för dig, eller tillräckligt känd, eller tillräckligt creddy. Men vad är egentligen viktigast för dig? Pengar eller kärlek? Förlåt, vi... Fortsätt. Hej då, Olle. Vad fan var det där, Ove? Är det okej? Okay? Felicia från Magnat? Fienden, Olle! Fienden! Sluta, Emil. Vi tar det där senare. Jag tycker vi bara går vidare nu. Men vänta, vad? Är ni alla nissar? Nej, men de andra har ju inte kommit. Men när skickar ni ut kallelsen? Men efter att ni ringde förstås! Va? Det kan inte vara okej. Det är alldeles för kort tid ju. Men Emil, de har säkert en plan. Nej, det här är inte okej! Det här är inte enligt stadgarna! Motion om att sätta paragrafryttaren i skamvrån! Motion accepteras av stämman och förs fram i samtliga. Och varför? Vänta, nej, ni får inte göra så här. Ni kan inte bara hitta på en motion mitt under stämman. Ja, motion blir inte resa. Då yrkar jag på att lägga till en att-sats på godtycklig motion om att sätta paragrafryttaren i skamvrån. Vad fan? Beviljas några för? Ja. Ja. Och några däremot? Ja. Du har inte rösträtt. Men vad Alva fick? Och dessutom har vi inte satt någon röstlängd. Tyst på dig! Motion beviljas! Sätt dig i skamvrån! Jag yrkar på att sätta på honom en strut. Beviljas!
Emil, vart går du någonstans? Alltså, även om det är bullshit så kan jag inte bara bryta mot stämmobeslut. Du går man i promenaden? Ja, det gick bra. Och jag har bestämt mig. Jag är med nu. Hashtag din familj. Vet ni vad? Jag ska tweeta någonting. Nej. Inget mer tweetande nu, pappa. Okej då. Förresten gumman, vi har en överraskning. Så här, vi tänkte att för att liksom för att vi är alla sams igen och för att glömma bort att det tokiga som har hänt så... Ska vi fira jul i Palma? Va? Oh my god, på riktigt, bara vi, utan mormor. Utan mormor, allt för dig. Ja, jag och mamma har ju tänkt lite och med tanke på allt som hände på senaste tiden så kanske det är bra att vi bara tar några veckor och slappnar av. Shoppa, äta god mat. Lika drinkar på stranden. Alltså det här låter helt perfekt. När åker vi? Pappa, jag tänkte åka den imorgon bitti. Hinner du packa till dess? Jag som har planerat in en fika med Ophelia imorgon eftermiddag. Kan inte jag åka ner på fredag istället? Ska du åka ensam på själva julafton? Ja men, det går bra pappa. Särskilt om jag får låna BMW till flygplatsen. Självklart kan man. Ja men då så, då säger vi så. En vegan Christmas i Palma. Vad mer kan man önska sig? Inget mer mamma, inget mer. Ja, då ska vi ta och bestämma den här tråkiga formalien. Vi behöver en mötesordförande. Jag nominerar dig till mötesordförande. Jag med. Jag förslår på sekreteraren. Alltså om ingen annan vill vara så antar att jag kan. Då behöver vi två stycken rösträknare också. Har vi några frivilliga? Jag! Du! Förslaget antas! Några för? Ja! Förslagen går igenom! Men då ska vi bestämma röstlängden! Men hur ska jag föra protokoll egentligen? Vi skriver direkt på papper så man slipper använda skrivare. Oj, okej. Okay. Tänk på att inte låta för mycket. Får vi rösta? Nej, bara vi nissar! Varför det? Jag men, för att ni inte är nissar. Då fick tomten inte rösta. Nej! Men vad är det här för stämma egentligen? Man är tyst i skamrad! Man ska ha yrkande och yttrande rätt i stadgarna. Nej, men okej. Okay. Så det finns tre nissar, varav två kan rösta. Så det är röstlängden. Är ni med? Ja. Mm-hmm. Vad gör jag? Jag har inget att göra. Inte jag heller! Jo, ditt jobb är att vara tyst. Kan inte jag vara typ utslagsröst? Det har aldrig skett förut. Men alltså, det här är ingen vanlig tomtestämma, men det är väl jag som har utslagsrösten. Kan inte rösta om det? Ja, okej då. Någon för? Ja. Någon däremot? Ja. Votering! Jag fick det till en för och noll emot. Jag fick det till 1-1. Ja, just det. Jag missade den andra nissen. Jag röstar ja. Då blir det... Två för och en emot. Förslaget beviljas till den sista formalien då. Har stämman sammankallats på ett korrekt sätt? Ja! Vad står i stadgarna? Att inbjudan måste skickas ut åtminstone 2 månader innan tomtestämman. Aha! Det betyder att den här stämman är ogiltig och jag behöver inte ha på mig den här struten. Förutom i det eventuella fallet att tomten har dött mindre än 2 månader innan julafton. Fan. Ska jag skriva att Emil sitter i skamron? Ja, det stämmer och beslut på det. Nu till det vi är här för. Vi måste välja en ny jultomte. Men oj, vilket formellt avsnitt. Ja, men det måste ju vara det när det är stämma och allt. Ja, men jag förstår inte hur den där nissen orkar med all den där tråkiga byråkratin. Nej, men jag tyckte det var ett roligt avsnitt ändå. Jag vill säga öppna er två. Har du någonsin varit i någon sån här formell stämma?
Ja, nej, eller alltså det mest formella jag var med om var när jag blev åtalad för försäkringsbedrägeri. Jaha, oj, men hur gick det? Ja, nej, alltså jag får inte säga så mycket om det nu, det är ju uppe i hovrätten och allt sånt där så. Förstår, vad spännande ändå. Jag önskar att mitt liv kunde vara lika spännande. Ja, men det kan vi ordna. Mm, men inte förrän vi öppnar dagens lucka. Nej, men vänta, vi måste rösta först. Ja, såklart. Mm. Alla som är för att vi nu ska öppna dagens lucka säger ja. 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 Någon är emot? Finner bifall. Ja, ah, lucka 22 är här. Men så där, det är ju Emils dumstrut. Ja, han passade mycket bra i den måste jag säga. Ja, jag tror att det är så att han brukar ha den. Om du förstår vad jag menar. Ja, det vi ska göra nu är bara att se fram emot morgondagens avsnitt. Ja, men det tycker jag vi kan avsluta. Vi kan förklara lucköppningen avslutad. Mm. Härmed förklarar jag dagens lucköppning avslutad. Och beslutar att vi ses igen imorgon.